Mm, och så har det blivit dags för väder och det ser ut att bli tråkiga nyheter för alla er som drömt om en vit jul. Julen ser nämligen ut att regna bort i stora delar av Sverige och på annan dagen så kan kraftiga vindar dra in över landet när julstormen Barbara kommer hit. Först så drar den in över Storbritannien och där har man varnat för förödande konsekvenser för alla som ska ut och resa eftersom att det kan innebära stora störningar för både tåg, flygtrafik och på vägarna. Därefter så ser ni som ovädret svepar in över Norge och enligt väderinstitutet STORM så kan det bli en orolig julhelg även här i Sverige. Särskilt om det kommer ner luft, vilket kan innebära halka på vägarna.